Och då har vi med oss här filmens regissör och manusförfattare Richard Hobert, så är det producenten Håkan Bjerken och så skådespelerskan Rebecca Ferguson. Jag tänkte faktiskt börja med att fråga dig en fråga, Håkan. Okej. Du sammanförde ju Sven-Bertil Tåv och Dan Ekborg för den här filmen som vi såg här. Och de spelar son och far. Och då händer det tydligen något ganska intressant när de börjar prata om sina egna papper. Ja, alltså vi satt hemma hos Rickard och Rickard berättade då att det här är en film som handlar ursprungligen om hans far och relationen, alltså far-son-relation och ja, vad som händer i en familj. Och då säger Sven-Bertil att ja, jo, jag känner ju igen det här. Den här rollen är ju skriven för honom och den här, jag känner ju igen det här från mitt eget liv. Och inte bara från mitt eget liv som pappa utan även ja, om jag tänker på min egen pappa. Och då plötsligt så börjar jag inse att fan, han pratar om Evert Taub. Liksom. Okej, han pratar om Evert Taub. Och då säger Dan Ekborg, ja, för att inte prata om min farsa. Och då pratar han om Lars Ekborg. Och där sitter jag och så ser jag då Rickard som pratar om sin pappa och Sven-Bertil som pratar om sin pappa. Och sen Dan då som pratar om Lars Ekborg. Så det var en ganska fantastisk historia. Och Lars han berättade, eller Freudian slip. Dan berättade då att Lars, han tyckte det var lite jobbigt med sin pappa. Sven-Bertil pratade om att han hade en bra relation med sin pappa. Men det var jobbigt för Dan, han var kanske 12-13 år. Han hade slips på sig sådär. Och varje gång de skulle gå iväg så skulle pappa vara där. Lars skulle vara där och rätta till slipsen. Och det var lite märkligt. För sen när vi skulle spela in filmen, då kom vi till den här situationen som ni såg. När de ska gå in i bilen där. Och vad är det Sven-Bertil gör med sin son? Jo, han rättar till slipsen. Så det fick en återverkan även på filmen. Jag vill fråga Rebecca, du spelar emot Sven-Bertil Taube i filmen, denna gigant. Berätta hur det var första gången du träffade honom. Jag visste inte att jag skulle träffa Sven-Bertil. Utan jag hade sprungit på Rickard på Suckarnas gång, en loppmarknad i Simrishamn. Och haft en liten provfilmning. Och så sa Rickard, kan jag flyga upp dig så kan du få träffa en annan motspelare på torsdag. Jag ska kolla mitt schema, så jag. Och sen så kom jag in och så var det du där. Du var där. Rickard var inte där. Du hade ju planerat att komma lite sent. Och så in så kom då Sven-Bertil Taube. Och jag satt med en ostmacka och en kopp te. Och så jag tänkte inte så mycket. Jag bara gick fram och så slog hjärtat som det gör nu. Och så gick det bra. Ja, fast då måste jag ändå säga, för då gjorde de så, då gick de ut de här två. Då gick de ut och så satt och så rökte ni varsin cigarett och så satt ni där utanför och då gick jag också iväg för jag tänkte att jag måste hänga runt där lite. Men det behövdes liksom inte, utan de där två satt där utanför lokalerna på Ersta gatan och så satt ni och rökte tillsammans. Det var rätt fint att se. Sen kom monsieur. Jag bara, fan, knyter jag hand? Jag tänkte fråga dig, Rickard. Alltså, jag tycker att det är tyvärr alldeles för sällan man i svensk film ser berättelser om äldre personer. Och även om det finns flera olika, alltså du har också en slags huvudroll, så är Sven-Bertils resa den viktiga och den handlar väldigt mycket om åldrande och att få en andra chans. Vad var det i det här temat som intresserade dig? Jag ska svara strax, jag ska bara säga att jag satt ju på kaféet mitt emot hela tiden och så med kik. Det var det som var poängen, att se hur mötet blev. Ja, alltså jag tror så här, för det första så är ju detta en film som handlar om alla generationer egentligen. Den handlar alltid från Rebecca Fergusons till Dan Ekborgs till Sven-Bertil Taubes. Men det är klart att det är väl mer naturligt för mig då i min ålder att lägga huvudperspektivet på Sven-Bertil än att lägga det på Rebecca, kan jag säga. Sen tror jag ju att det kanske finns någonstans ett ökande intresse. Jag vet inte om det är så för äldre människor, om det är något drag. Du säger att det är så, då är det kanske det. Det kan ju vara så att det är den stora 40-talsgenerationen som har suttit hemma och tittat på massor av film på tv och så, som är på väg ut på biograferna för att söka sina berättelser. Ja, jag tycker att vi avslutar med det där. Tack så jättemycket för att ni kom. Tack.